Juli, när du var borta så flörtade din sötnöt med en annan tjej. Gigi, vi har sagt att sånt är okej för båda. Nu ska jag måla klart läpparna och hångla upp honom. Juli, wow, du har sånt självförtroende nu. Gigi, jag har jobbat med mig själv. Vad håller du på med? Kliar ditt öga eller? Hey bros, jag gömmer mig för Juli. Alltså du har ju inte varit singel särskilt länge, sötnos. Sluta kalla mig för sötnos, alltså jag har slutat med det namnet. Juli kommer. Grönis, vad gör du där bak? Dima, det här snöret har lossnat, jag sätter bara fast det. Jag sa att du köper ett nytt skydd, Dima. Alltså det där snöret, det lossnar ju jämt. Håll käften, Kostia. Så, nu är det klart, Grönis fixar. Bra gjort, Grönis, men nu kan du hålla dig borta från mig. Ditt skosnöre har lossnat. Vad ska jag göra, Kostia? Jag är så trött på henne. Hej, Grönis har sin plan, tror jag, att bli tillsammans med dig. Här, Gigi. Hej, sötnöt, det var länge sedan vi sågs. Oh my god. Hej allihopa. Hej, släpp. Hallå. Hälsar ni inte? Hej. Dina, jag pratar om det här. Hörrni, bara så att ni vet, man måste faktiskt hälsa på alla på den här skolan, även de man inte pratar med. Så kom ihåg det. Hon är så bossig. Det är nog, hon är ingen cheerleader. Jag tror inte hon vet vad som väntar henne än. Det är bra det, om Diana inte är någon cheerleader kanske jag har en chans. Dima, du har bara chans med mig. Hej killar, jag tror att förlorarna kommer att reagera på här skolan. Cheerleaderna är kassa. Ja, cheerleaderna suger. Sötnöt, tuntar får inte bestämma. Svara på min fråga nu, har du saknat mig? Nej, det har han inte. Mike, hej. Du, jag kommer inte på nästa lektion, för jag har träning då, okej? Jag fattar inte. Alltså, har alla blivit knäppa här, eller? Ska ingen hälsa på mig? Va? Inte ens Mike? Shit, tjejer. Det är så himla coolt att sitta på lagkaptenens plats. Jag kan verkligen känna mig hemma här. Men är det inte dags för träning nu, eller? Ja, Nastia. Vi är jätteglada att du är vår lagkapten. Ja, nu är vi tre och Diana är varken en tönt eller en cheerleader. Precis, tjejer. Nu är hon bara en vanlig tjej. Hej tjejer! Ni har redan tagit fram pompommen. Coolt! Vi ska snart träna. Jag ska bara byta om lite snabbt först. Ja, Diana. Tjejer, vi går. Alltså, kan någon förklara för mig vad det är som pågår här egentligen? Varför hälsar ingen på mig? Seger! Tjejer, vad är det som är fel? Jag pratar faktiskt med er. Seger. Alltså jag måste ta reda på vad det är som pågår här. Okej, andra ring. De från första ring gjorde ett perfekt prov. Nu ska vi få se er. Mike, jämför oss inte med dem i ettan. Vi går i tvåan. Ja, jämför oss inte med de små skitarna. De lilla skitarna gör sitt bästa. Och ni då? Och vad är det med oss då? Alltså, vi har träning varje dag. Vi är sportkillar. Ja, vi ska vinna cupfinalen. Komma etta. Hej, tagga ner lite basketballspelare. Kolla på cheerleaderna. De är lugna. Ja, vi har tålamod. Till skillnad från vissa andra här inne. Vi kommer klara provet. Hej, grodor. Lugna ner lite. Ja, om ni klarar testet, då kommer ni kanske reagera. Men nu, kolla klockan. Vi kommer klara det. Cheerleaderna är D-studenter, haha. Nej, håll tyst, Grönis. Du är varken A-student eller cheerleader. Men jag är Grönis och det är allt du behöver veta. Lägg ägg nu, Gigi. Alltså jag tycker att alla på skolan har blivit så oförskämda. Alltså vad pågår? Ingen säger hej till mig. Inte ens kaninerna, mitt eget lag. De ignorerar mig bara. Vad händer här egentligen? Okej, Diana, du har varit för snäll. Alla har blivit på tok för avslappnade nu. Ja, så måste det vara. Jag måste bli strängare. Ice, hej. Jag hoppas att du säger hej till mig, för hela skolan ignorerar mig totalt idag. Hej, Diana. Wow! Tack, Ice, för att du sa hej till mig. Va? Vet inte du vad som pågår, Diana? Ingen aning. Jag äger den här skolan och jag vet inte vad som pågår. Om du vet så berätta varför ingen säger hej till mig, inte ens Mike. Vill du ha lite choklad? Ice, slösa inte tid. Berätta nu. Vad problemet är? Diana, hela skolan är emot dig. Va? Vilka är emot mig? Ice, kan du peka ut dem? Hej, klockan. Du kommer få se själv. Ice, jag vill ha en körsbärsbulle. Tre choklad till basketspelarna. Jag vill hellre ha varm choklad än kall, tack. Men akta.
Åh, hej Smile. Och hej killar, alltså vad pågår på skolan just nu? Det är Anna, dina händer. Smile, är du knäpp eller? Alltså ignorerar du mig också? Hela skolan ignorerar mig, alltså jag fattar ingenting här. Alltså Diana, du vet ju varför. Alltså det är klart du vet varför Diana. Gå och häng med Laila och Janne istället på era parties. Va? Smile, alltså kan du sluta prata om det där nu? Jag har redan förklarat för dig att det faktum att vi träffades på partiet och att vi kom samtidigt till skolan var en ren tillfällighet ju. Smile, hej. Hej babe. Ha? Va? Smile, vad kallar du henne? Baby? Diana, gå till Laila och Jana. Men baby, hur var träningen då? Det var toppen. Vet du Smile, det är så coolt att vara lagkapten. Hon har inget pokerface. Ja, det här är rätt åt henne. Diana är chockad. Hon skulle inte ha hängt med Laila och Jana. Ice, visste du om det här? Ja, jag visste om det här. Nasta gjorde slut med mig i morse. Vet ni, ni tror att ni är så himla coola just nu som inte ens säger hej till mig. Men visst, fortsätt så här. För när Laila och Jana kom hit, då kommer jag bevisa att det inte finns någon samhörighet mellan oss. Alltså, vi pratar inte ens med varandra, liksom. Skulle inte du göra det? Diana, hade jag inte pratat med dem, hade jag inte festat med dem heller. Smile, det ska bli ett nöje att titta på dig när du ber mig om ursäkt. Och vad gäller dig, Nastia, du? Vadå, Nastia, du? Nastia, du? När allt blir som vanligt igen så kommer du bli kickad från laget, så förstör inte kaptenens pompoms. Wow, Julie, hon var en cool cheerleader, nu en simpel förrädare. Gigi, vad hände? Åh, Julie, fråga inte ens. Nu ska Diana bli min. Vad ja, du skulle ha gett den där till Grönis istället. Hon älskar ju dig. Vadå Grönis? Alltså Diana brukar vara cheerleaders, men nu är hon bara vanlig. Så jag har chans. Alltså så länge du inte blir besviken så är jag nöjd. Nej, kommer jag inte. Shit, var är Laila och Jana? Var är de någonstans? Där är du Diana, jag behöver dig. Dina, hej. Alltså vad fint att du pratar med mig. Du, förresten, vet du vart Jana och Laila är? Alltså jag har letat efter dem överallt, men jag hittar dem inte någonstans. Jag har ingen aning om vart de är. Den enda som existerar i den här världen är du. Och nu kommer hon att säga att han ska försvinna från hennes värld och han kommer inte klara av det. Dima, alltså jag är jätteglad att någon i den här skolan inte ignorerar mig. Men jag har andra problem just nu. Alltså du vet, jag måste försöka ordna upp allting. Jag behöver verkligen få tag på Laila och Jana nu. Verkligen. Alltså, jag kan hjälpa dig att leta efter dem. Ta den här katten, det är en nyårskatt. Men du förstår inte, jag behöver inte din nyårskatt. Jag behöver Laila och Jana. Alltså, gillar hon inte katten eller? Kostia. Jag såg att du ger den till Grönis istället. Jana, kan du lämna mig i fred? Snälla, du måste förstå. Det kommer vara en nyårsfest på skolan om en vecka. Och jag måste göra mig redo för det. Vilken nyårsfest? Alltså, du vet, vi har andra bekymmer. Efter festen så bryr sig ingen om Diana längre. Jana, jag bryr mig inte. Jag har ändå inte pratat med henne. Åh, Laila, fattar du inte? Du, Diana och jag kan återförenas och bli de tre häxorna på den här skolan. 1, 2, 1, 2. Varför fel på den här mikrofonen? Alltså, Jana, du kanske anser dig själv vara en häxa, men du skulle bara våga kalla mig för det. Ska jag påminna dig, Laila? Åh, där är ni. Tjejer, jag måste ha ett seriöst snack med er. Men åh, ska vi träna idag eller inte? Det behöver vi med. Nej tjejer, jag måste prata med er nu. Ni vet vårt lilla party. Ingen på skolan pratar med mig nu. 1, 2, 1, 2. Ja, vad bra, allt funkar nu. Jana, vi är klara här inne nu. Nej, det är vi inte. Diana, vi vet, det är därför vi har ett förslag till dig. Måste jag dejta Smile? Och vet ni vad, hon har mina pompoms också. Så, nu måste ni två gå ner till kaféet och berätta för alla där att det var en ren olyckshändelse. Oh my god, ska jag få träna på mitt tal eller inte? Diana, jag har ett bättre förslag. Alltså, vi kan återförenas, men vi kommer inte vara tre töntiga cheerleaders som vi var förut. Vi kommer vara de tre råttorna på skolan. Vet ni vad tjejer? Jag är inte med på det. Jag föddes förvisso i råttans år, men jag är en katt inne i min själ. Så nu kommer jag träna på talet inför partiet. 1, 1, hallå, testing, testing. Okej Laila, som du vill. Då får du gärna följa med mig ner och berätta sanningen för alla och säga till dem att den här festen var en ren olyckshändelse och att vi tre inte är kompisar. Okej? Jag går ingenstans. Åh, tjejer, jag fattar inte vad det här handlar om. Alltså jag hatar dig Diana, du hatar Diana och jag hatar Diana. Och jag hatar er. Precis. Men det är ju precis det här jag menar. Om vi återförenas så kommer en explosion uppstå. Hela skolan kommer skaka på grund av oss.
Så vad är ditt förslag? Att vi ska hoppa runt alldeles lyckliga här i skolan och titta på den nastiga kyssesmile? Nej, det är inte för mig, tack. Lilla gumman, även om vi går till kaféet och berättar för alla att den här festen var ren olyckshändelse, så kommer ingen att tro oss. Förstår ni inte att det här är vår chans att sätta alla på sin plats? Ice, Smile och jag väntar på vår beställning. Alltså Nastia, det förstår du väl att han inte kan stå ut med dig och Smile? Alltså hon måste ju stå ut med det här. Alltså är det här på riktigt eller? Värsta cirkusen i den här skolan nu ju. Vad håller på? Vad händer? Och vad gör Mike åt saken? Nastia, går du hem med oss? Det tror jag inte. Nej, Smile går hem med mig. Så vi ses imorgon. Var inte sena till träningen. Precis, Nastia går hem med mig. Mina öron! Kan inte höra på det där. Alla föräldrar till föräldramötet imorgon, okej? Okej, Mike. Hej, Kostia, hon kommer till mig. Hon kommer nu, taskig mot dig nu igen då. Hej, Diana, ta den Diana. Hörrni, allt på skolan kommer att ändras från och med nu. Skaffa blöjor, hörrni. Ni har chillat för mycket. Jag har varit alldeles för snäll. Smile, jag fattar inte. Vad har de där häxorna för plan? Alltså, det spelar inte stor roll, baby, vad de håller på med. Diana, hon kommer bara sitta och gråta. Hej, Sötnöt, har du sett det där? Ja, jag har gjort det och jag har varit kär. Har du sett, Patrik? Ja, jag gillar Laila. Den här attityden passar henne. Hej, ni tre där. Era föräldrar måste komma till skolan imorgon. Jag hoppas för er skull att ni har fattat allting nu. Hörrni, gilla, subscribe till kanalen, klicka på klockan och vänta på nya coola avsnitt. Vi ses allihopa. Det kommer att bli spännande nu. Det kommer att hetta till på skolan nu. Shit, Dima. Imorgon ska jag köpa en hund.